Här på Kungsängens IP så när vi ska börja isen då kollar vi först så att det är fuktigt under i marken innan vi startar kylmaskinerna. Och är det tillräckligt fuktigt då startar vi kylmaskinerna för att få ett stopp i marken när vi väl sen ska börja vattna. Och när det väl då har blivit det vi tror att vi har fått ett litet stopp i marken, då börjar vi att vattna med de regntåg som vi har. Så vi ställer då ut och får då gå fram tills vi har fått så mycket is då som, så att de inte klarar av att gå själva och sköta sig själva. Och när vi inte kan köra med dem längre, då börjar vi att köra ut med en traktor och en 3-kubikstank bakom och lägger ut vatten. Och ibland så till och med om vi inte kan köra med den, och då står vi och slangar med vanlig slang och vattnar ut för hand. När vi har fått upp tillräckligt mycket is så att det täcker det här konstgräset som vi gör bandisen på, då gör vi hela ytan vit. Och då kör vi med samma sak med traktor och den där stora tanken, och så lägger vi ut färgat vatten. Med linjerna då drar vi en tråd så att vi har någonting att följa när vi ska lägga ut det här röda bandet som vi då rullar ut sen. Och det är ett tunt band som vi då rullar ut som sen vi har på vatten på, och då fryser den fast i isen. Och så gör vi alla linjer färdiga och sen efter det då börjar vi lägga vatten igen. För att få en åkbar is så behöver vi då minst 2 veckor. Men allt hänger ju då såklart på väder och vind och snö och värme och sånt. Det är underbart när den börjar användas, och det är ju det vi jobbar för, att få en bra is och att så fort som möjligt få den klar.